Rickard Gynge, först och främst stort grattis till en fantastisk insats ikväll. Seger då med 2-1 mot Linköpings HC. Beskriv känslan så här minuterna efter slutsignalen. Ja, det känns jättebra. Jätteroligt att vi gör en så bra match och tar 3 poäng. Det är det viktigaste. Man såg redan från start, ni klev ut på isen, forecheckade högt och visade att den här matchen skulle ni inte tappa. Nej, precis. Vi sätter full fart från början och varenda forward tror jag har en tackling i sitt första byte och det är perfekt, det är så det måste vara varje match. Är det här ett ganska vanligt sätt när man möter en motståndare som har ett antal förluster bakom sig, att man försöker nyttja deras svaga självförtroende genom att stöta högt och sätta full fart från början? Nej, jag tror mest att det var att vi var så taggade och verkligen inställda på 3 poäng. Vi hade inte pratat direkt om, men när man åker mycket skridskor och jobbar hårt, då ligger man ju väldigt nära och då blir det mer naturligt att man tacklar och ligger nära. Så att säga. Tycker du att ni gör en i det närmaste perfekt match? Ja, det är alltid små saker som går rätta till, men ja, ganska nära perfekt match. Vad är det som fall som skulle saknas? Ja, men det är som vanligt några misstag, men det rättar vi till och ja, kanske något mål mer, lite bättre powerplay, lite vassare där, men annars är det riktigt bra. Nu är det 2 raka segrar igen efter 3-0 borta senast då mot Brynäs och så 2-1 nu mot Linköping. Innan dess var det 3 raka förluster. Är det här ett mönster som vi kanske ska börja leva med, att det blir ett antal raka segrar, sen åker man på ett antal raka förluster? Vi vill ju absolut försöka undvika och förlora matcher i rad liksom. Men det kan vara så, alla lag är riktigt bra och när man kommer i bra form då är det bara att trumma på och då kan man ta en 3-4 i rad. Men sen när man hamnar i svackor så gäller det att ta sig ur dem lite fortare. Hur psykologiskt viktig var den här segern? Jätteviktig. Alltid skönt att vinna, men det är 3 poäng vi tar och det är de 3 som räknas. Det blir en lugn och fin lördagkväll nu antar jag. Ja, det blir det. Det är match igen på måndag så att det blir lugnt. Kanske en Coca-Cola. Och en 3:e raka seger på måndag. Ja, låter kanon.